Bas, ett poäng mot HV. Vad säger du om matchen? Ja, som man säger, det är klart att man är fruktansvärt besviken efter en sån här upplevd förlust. Jag tycker stora delar av matchen spelar vi bra, men det är sista minuterna i egentligen alla tre perioder som ställer till det rejält för oss. Jag tror att det är någonting vi måste snacka om och komma fram till att hur vi ska göra ordentligt. För det, jag tycker det har varit lite för många gånger att det har klantat till det i slutet. Så vi måste skära upp där, helt klart. Slappnar ni av eller blir ni trötta? Eller vad tror du det beror på? Nej, jag tror absolut inte vi slappnar av, utan vi kanske blir lite för nervösa egentligen. Och det blir lite gummiarmar och gummiben istället för att vara rejäl och spela det spelet som vi vet, som vi tränar på varje dag och gör så bra. Och hela matchen egentligen också. Och göra det ut hela perioderna, hela vägen. Så. Men det är klart, man är sjukligt besviken nu, såklart. Ja, slutet tappas och ni kommer ut i förlängningen. Det är svårt att ladda om där, antar jag, och liksom komma upp som ett spelförande lag igen. Alltså, vi känner väl att vi är det bättre laget hela matchen, men det är klart att när vi släpper in ett mål så där 19-20 eller vad det är, och det är klart att det tar på psyket, även fast jag kan inte stå och säga någonting annat, det tar på psyket helt klart, och medan de får en liten boost av det, såklart, och de tar en timeout där och så. Det är klart att det är till deras fördel att de kvitterar, helt klart. Du har mycket tid i powerplay, hur tycker du att powerplayet funkar ikväll? Bedrövligt, det är under all kritik från alla händer och fötter där ute. Vi har 2 minuter, 5-3 och har knappt ett skott på mål. Och det får inte vara så här. Det är oskärpt och tappar mycket puckar och dåliga passningar och sådär. Så det måste upp rejält redan till på lördag. För att titta på det positiva, precis som Skellefteå-matchen så går ni ut och i princip äger första delen av matchen. Ja, det är klart att det är positivt, men det är... I slut allting avgörs, så där är vi inte riktigt idag, utan vi tappar. Och samtidigt HV, de är ett rutinerat lag, de har mycket, många spelare som är... Alltså det är ett sånt där lag som är drygt att möta. Det känns att man för spelet hela matcherna, och sen så... När det är 5 minuter kvar av tredje så är det bara ett mål upp för oss, och idag höll det inte. Ni har tag på lördag. Tack, Bas. Tack.